God kväll och välkomna till Vändelsö kyrka, där denna kvälls kvällsandakt är inspelad. Och vi firar den här andakten i Fadern, Sonens och den heliga Andens namn. Jag läser ifrån Hesekiel. På ett gott bete skall jag driva dem i vall. Deras ängar skall vara på Israels höga berg. Där ska de få komma till ro på härliga ängar. Saftiga beten skall de finna på Israels berg. Jag ska själv valla mina får och låta dem komma till ro, säger Herren Gud. Jag ska leta efter det vilsegångna och hämta hem det bortsprungna. Jag ska förbinda det skadade, hjälpa det sjuka och se till det starka och välmående. Jag ska valla dem på det rätta sättet. Veckans tema är den goda herden, vilket för mig blir väldigt tydligt när man läser den här texten hämtad ifrån Hesekiel. Där Hesekiel beskriver för oss vilken typ av herde våran Herre är. En herde som lovar att se efter både det starka och det friska, lika väl som det svaga och det sjuka. Och lovar oss att vi ska få komma till goda betesmarker och få komma till ro och vila. När jag läste den här texten så fick det mig att tänka på en annan väldigt välkänd text som man ofta läser nu så här i påsktiden, som är Emmausvandringen, då två lärjungar efter det som hände på Golgata bestämmer sig att vandra ifrån Jerusalem till en by som heter Emmaus. Och på den här vandringen så kommer Jesus till dem fördold. Lärjungarna är alltså inte kapabla till att se att det är Jesus som de vandrar med. Och de samtalar länge och väl om det som har hänt i Jerusalem och vad som kommer skall. Inte förrän Jesus slår sig ner till bords med dessa lärjungar och bryter brödet förstår lärjungarna att det är Jesus som har varit med dem hela tiden. Och det här kopplar jag på det sättet att, precis som Hesekiel berättar för oss, jag ska leta efter det vilsegångna och hämta hem det bortsprungna. Jesus i Emmausvandringen ska inte ha läxat upp eller dömt lärjungarna för att de har valt att lämna Jerusalem, utan snarare mer på ett pedagogiskt sätt tala med dem om det som har hänt och hjälper dem att bearbeta det. Och för mig är det just en god herde som vänder sig ifrån dem som redan är bland fårajorden och går efter dem som är just bortsprungna eller har gått vilse och lägger prio på att hämta hem dem. Detta är för mig ett par av egenskaperna som en god herde har. En inkluderande kärlek som sträcker sig längre än vad vi kan förstå. En lampa som fyller det mörkaste rum med ljus och hopp. O Herre Jesus Kristus, du som är vägen, sanningen och livet, låt oss aldrig vandra bort från dig som är vägen. Inte misstro dig som är sanningen. Inte vila i något annat än dig som är livet. Lär oss genom din heliga ande vad vi ska tro, vad vi ska göra och var vi ska vila. Det ber vi för ditt eget namns skull. Å Jesus Kristus, vår Herre. Amen.